Somalia när Daniel Rahimi trycker in Färjestadspelaren precis. Oj, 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 vad otäckt det där såg ut. Precis när Linköpingsspelaren kommer in på banan så dundrar Rahimi in Joakim Nygård i utvisningsbåset. Här ser vi situationen. Fruktansvärt otäckt här när Rahimi står upp. Men kolla båsdörren där som öppnas precis när han ska till och trycka till Joakim Nygård. Det där är fruktansvärda otäcka bilder, men skönt att se att Nygård i alla fall, trots att han pustar ut ordentligt, sitter på bänken.